Hejsan hejsan och välkomna till Resehörnan. Idag ska vi ta oss till Sandefjord. En solig fin dag som denna. Bara titta omkring, får ni se vad fint det är. Här har vi då hamnterminalen. Båten som ska tas hem till Svea rike. Solbelyst, vackert, stilla. Här är bryggan. Och det är då den nyinköpta båten. Köpte den idag. Och så då själva stadskärnan här då. Bakom de höga träden här. Så. Och en dag som denna passar alldeles utmärkt till att till exempel shoppa. Norsk öl, Frydenlund. Utmärkt idé att köpa. Du kan köpa, ja, makrill i tomatsås. Halva priset idag i den affären där uppe. Du kan köpa norsk lompebröd. Gjort på potatis. Potatisbröd. Lompa. Mycket gott. Tack för idag. Välkommen åter till Resemagasinet.